Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. Efter en anlagd brand i Kungälvs gamla motionscenter behövdes ett nytt. Kommunen ville ha ett riktigt landmärke och därför utlystes en arkitekttävling. Vinnaren blev förslaget Kotten som ritades av Kristoffer Ödmark som då gjorde sin praktik på Tengbom. Nu är den ovala motionscentralen Kotten nominerad till årets bygge 2016. Ja, den här ovala formen kom till för att få byggnaden att harmonisera med naturen här omkring. Samtidigt så ville vi att den skulle ha en väldigt stark karaktär och därav den väldigt uttrycksfulla fasaden då. Samtidigt så gav den här ovala formen en direkt koppling till Fars hatt som är något av en ikon här i Kungälv. Motionscentralen ligger i aktivitetsområdet Fontin vid sjön Svarte Mosse. Den är välbesökt av gamla och unga och därför ville byggherren Kungälvs kommun ha detaljkontroll över byggprocessen. Man valde därför generalentreprenat, vilket i det här fallet verkar ha varit positivt för samverkan. Samverkan har fungerat jättebra med arkitekten här och vi har alltid bollat frågorna med dem och de har gett oss svar och vi har alltid kommit överens om de lösningar vi tyckte var bäst för det här bygget. Så det har fungerat jättebra. Den lokala entreprenören Engjärde Bygg vann huvudentreprenaden och Kottens ovala form fick byggarna att klia sig i huvudet både en och två gånger. Jo, i vanliga fall så har man ju mättekniker på större byggen och större entreprenader. Men även här nyttjade vi denna tekniken för vanliga konventionella hus har ju ofta fyra hörnen och då är det avsevärt mycket lättare att få till alla detaljer. Nu använder vi oss med tekniker ända in i alla installationer på hela huset, i alla röruppgångar och alla system. Bygget av Kotten blev en riktig lokal angelägenhet. Hela 90% av underentreprenörerna är från orten. Med markarbeten och en ny lekplats landade notan precis på budget, 23 miljoner kronor. Och nu kan Kungälvsborna fortsätta att samlas efter motionsrundan för de pengarna.